Läkemedelsbehandling är en av de vanligaste behandlingsformerna i Sverige och det är oftast patienten som sköter den själv. Man går till sin läkare, får ett recept förskrivet, hämtar ut läkemedlet på apoteket och går hem för att starta behandlingen. De läkemedelslister som finns hos vården och apoteken är en viktig informationskälla att luta sig emot för patienten. Så hur ser det ut idag i Sverige? Kan man lita på informationen i de här listorna? Och vilken förändring kommer det att innebära med den nationella läkemedelslistan? En person som har forskat på detta under många år är Tora Hammar, lektor vid E-hälsoinstitutet på Linnéuniversitetet. Välkommen till podden. Tack, tack för att jag får komma. Tack. Hur ser läkemedelsprocessen ut i Sverige och vilka bekymmer har vi? Ja, men precis. Om jag tar den lite kortfattade versionen så skulle vi kunna titta på en bild som jag har här som beskriver hur läkemedelsprocessen ser ut idag innan nationella läkemedelslistan har införts. Och då är det då när patienterna just ska hämta recept på apotek. Och om man förenklat säger då att vi kan tänka oss i det här rosa området så har vi en patient, i det blåa området så har vi en läkare och i det gröna området så har vi en farmaceut på apotek. Och patienterna kontaktar en läkare för något bekymmer de har och läkaren kan sedan i sitt journalsystem dokumentera och göra en ordination om en läkemedelsbehandling och sen skickas det då ett recept till receptregistret som ligger hos E-hälsomyndigheten. Och det är ju så det har sett ut innan nationella läkemedelslistan. Och det här receptregistret det kan sägas som en nationell lagringsplats för e-recept i Sverige. Och sen kan patienten då gå till vilket apotek de vill och farmaceuterna på apotek använder sitt receptexpeditionssystem för att se det här receptregistret och expediera läkemedel till patienten som de får och sen kan använda. Och har man då behövt en mer historisk information om uthämtade läkemedel så har man fått göra det här separat via läkemedelsförteckningen. Och då undrar jag lite vad det finns för problem här idag. Och ett problem är ju att vårdpersonalen har inte haft tillgång till informationen i det här receptregistret. Av lagliga skäl så har man inte fått komma åt det. Och det har inte heller funnits någon automatisk koppling mellan då journalsystemet och receptregistret, så om det har gjorts en förändring i en läkemedelsbehandling så följer inte det automatiskt med om man inte skickar ett recept. Och det kan också bli inaktuella recept som ligger kvar om man inte aktivt går in och tar bort det här. Och vi kan ju också nämna att de olika journalsystemen är ju inte automatiskt kopplade heller, så att ofta i en läkemedelslista så ser man inte de ordinationerna som finns i andra journalsystem. Så man kan ju säga att det har funnits många olika listor med, som saknar information eller har felaktig information på olika sätt. Jaha, så vad blir då skillnaden med den nationella läkemedelslistan? Ja, nationella läkemedelslistan, ofta förkortar vi det som NLL. Det är ett nytt register baserat på en ny lag som trädde i kraft tidigare i år, 1 maj. Och målet här är ju att man ska få en rikstäckande informationskälla som ska ge vården och apoteken och patienten själv tillgång till samma information om patientens förskrivna och uthämtade läkemedel. Om vi då tittar på en figur som liknar den jag visade innan här så kan vi se vad förändringarna blir. Och de flesta stegen är ju samma som det jag visade innan. Den stora förändringen här är ju att nationella läkemedelslistan då har ersatt receptregistret och läkemedelsförteckningen. Det fick också lite nya funktioner. En stor ändring är att det här nu är en informationsmängd som vården får lov att komma åt. Det finns liksom inte den här lagliga spärren. Men vi ska komma ihåg att det är först när vården har integrerat nationella läkemedelslistan i sina journalsystem som de kan jobba själva i nationella läkemedelslistan i sina system. Så som den här dubbelriktade pilen visar mellan journalsystemen och nationella läkemedelslistan. Och enligt så som lagen ser ut så ska alla aktörer och vårdens system vara anslutna senast maj 2023. Och då har vi då en övergångsperiod här där man till exempel kan använda förskrivningskollen som finns hos E-hälsomyndigheten som är en webbtjänst. Där man då kan separat, liksom utanför sina vanliga system, gå in och titta på nationella läkemedelslistan. Mm. Ja, men det är förändringarna där. Spännande. Du har
undersökt personalens och patienternas upplevelser av läkemedelsprocessen och också vilka förväntningar de har på nationella läkemedelslistan. Hur gjorde du och vad fick du fram? Ja, det är då jag och mina kollegor som har gjort en undersökning på uppdrag av E-hälsomyndigheten. Och då har vi gjort både intervjuer och enkäter med drygt 800 personer som på olika sätt berörs av nationella läkemedelslistan. Det har varit läkare, sjuksköterskor, farmaceuter på apotek men även då patienter och anhöriga. För att fånga upp hur de upplever läkemedelsprocessen innan den här nya lagen trädde i kraft och vad man har för förväntningar på nationella läkemedelslistan. Och resultaten då, lite sammanfattningsvis, vi ser ju att det finns betydande problem som man upplever med informationshanteringen i läkemedelsprocessen som kan innebära allvarliga risker för patientsäkerheten. Man har lågt förtroende för sina listor, det är väldigt vanligt med fel. Riskerna upplevs särskilt stora när patienterna skrivs in eller ut från sjukhus, när det är äldre multisjuka patienter till exempel eller i kommunerna. Även med dospatienter. Och den här informationen som jag pratade om innan i receptregistret som man då använder på apotek men som också ofta är den informationen som patienterna använder. Det här innehåller väldigt mycket inaktuella recept och dubbletter och doseringar som inte längre stämmer. Och vi har sett i en annan studie då att det var ungefär 80% som hade minst ett fel i sina listor. Vi kan se då att patienter och anhöriga har ofta saknat ett underlag för att veta vilka läkemedel de ska använda, hur och varför. Och samtidigt förväntas de ofta från vården att de ska kunna återge och berätta vilka alla läkemedel de använder. Och där behöver de då skapa egna system eller hålla allting i huvudet, vilket kan vara svårt. Men då sa jag också att vi hade tittat fram emot nationella läkemedelslistan. Och här ser vi då ett tydligt behov av en nationell läkemedelslista. Vi ser också att förväntningarna är väldigt höga och att man hoppas att den här nya lagen ska innebära en ökad patientsäkerhet och att man löser många av de här problemen. Vi ser samtidigt en stor oro och upplevda hinder med nationella läkemedelslistan. Och att det är liksom delvis orealistiska förväntningar som finns i förhållande till det som är på väg att implementeras i ett första skede. Och att det har varit otydligt vad det kommer innebära med nationella läkemedelslistan. När man pratar med patienterna så tror många att det redan fungerar på det här sättet. Vi kan säga att i vården så finns det också en väldigt stor oro kring själva integrationen i vårdens system. Och att det kommer vara svårt att hålla de här tidsramarna som jag pratade om. Särskilt i de regioner där man då håller på att införa nya journalsystem. Och sen lite annan kritik. Ja. Tack för den sammanfattningen, Tora, av dina reflektioner och slutsatser från undersökningen. Och du har ju också belyst lite grann, tänker jag, varför det är viktigt att fortsätta följa utvecklingen inom det här området. Jag tänkte avslutningsvis fråga dig. Du vet, vi har ju en vision här i Sverige, visionen för e-hälsa, att vi ska bli bäst i världen 2025, att använda digitaliseringens möjligheter och e-hälsans möjligheter. Hur viktigt tycker du att det är att införandet av och användningen av nationella läkemedelslistan blir framgångsrik för att vi ska nå den här visionen? Jag är kanske lite färgad av att jag har forskat inom det här området nu i väldigt många år, men jag skulle ändå våga säga att det är väldigt viktigt att det blir bra. Läkemedel är ett område där vi har kommit långt i Sverige och vi har väldigt bra förutsättningar. Och att vi kan lära oss mycket till andra områden kring det här. Sen skulle jag också vilja säga då som representant för akademin att om vi då ska bli bäst i världen på att ta tillvara på e-hälsans möjligheter så måste vi också bli ännu bättre på att forska kring det här. När jag ser mig runt i andra länder så är det på många andra ställen där forskningen är en mer självklar del av e-hälsa och där hoppas jag att våra beslutsfattare och forskningsfinansiärer kan se akademin som en ännu mer självklar del av det nationella e-hälsarbetet framöver. Så att vi tillsammans kan bli bäst. Ja, tack Tora för de avslutande orden. Och jag tänker att vi kommer att få anledning att återkomma när du fortsätter din forskning inom det här området. Tack för att du ville vara med idag.